Vilken fråga? Irma, hur mycket kostar det ikväll? 50 000. Posar av din gamla pöse. Du är nog som någon Mohammed Ali med rastafari i håret. Ingen som har så bra kamera på telefon som jag. Jag har bra kamera. Följ mig själv. Det blir nog inte så bra med ljus i min. Jo, det var svinbra ändå. Vad gör du då, Elinor? Varför sitter du och blandar oss? Ja. Jag filmar den. Varför då? För det är kul. Pulver gör nöjd och smyg tar. Han smyg. Guldkort. Se losern. Det var i juni som jag råkade åka upp igen. Med gryt, fotboll och en råkad gräm. Och jag fick inte se dig någon mera. Jag var ledsen med mera. Men vad gör det? Ah, typ.